All right, varmt välkomna till Sweaty Business-podden och varmt välkommen från Farm Gotland, Joanna Järv. Tack så mycket. Hur är läget idag? Det är bara bra. Här. Eller så där kanske med all den här snön som har kommit helt plötsligt. Ja, det blev en vinterpust till här igen när vi spelade in i slutet på mars. Nej, jag håller med. Jag är ju sommarperson. Det här ska bli riktigt spännande, tycker jag. Massor av orsaker. Framförallt för att jag vet att du också, Timmy som äger och driver Farm, är superduktig liksom entreprenör i branschen. Och att Farm Visborg, som jag tränar på ett antal gånger, ett favoritgym hos mig. Och sen såklart så är jag uppväxt här på Gotland, så det blir ju trippelt. Det brukar vara en del poddlyssnare som säger, vad är det för dialekt? Är det norrut, är det Västerås, är det Örebro? Ja, men det är lite mix och det är bland annat Gotland. Lite gotländska alltså. Jajamän. Ja, nej, men kul. Det här poddsamtalet kretsar kring såklart er verksamhet på Gotland, Farm Gotland, som består av ett antal olika verksamheter och verksamhetsområden som vi ska ta oss igenom här under en dryg timma. Hur känns det? Det känns bara bra. Härligt. Jag inleder alltid med lite uppvärmningsfrågor för att få in gästen i stämning och att lyssnarna ska få lite peeling på vem det är. Så att ett par korta, snabba frågor här i inledningen. Mm. Vad tränar du själv helst? Just nu så tränar jag helst på egen hand. Jag har kört mycket gruppträningsklasser under min tid i branschen. Och av både den anledningen till att jag vill styra min egen tid, men också på grund av två höftoperationer, så väljer jag att träna på egen hand. Och då blir det att det blir styrketräning, gym. Det blir teambeats som är högintensiv intervallträning, mera funktionell träning. Och sen så tränar jag såklart Milon också. Ja, lite gott och blandat. Det låter som en bra mix. Vad läser du? Jag älskar ju den här branschen, så jag läser mycket om branschen, branschrapporter och allting sånt. Men jag tycker också om att läsa romaner på min fritid. Och då är det allt från deckare till feel good romaner. Mm. Härligt. Du, om du fick obegränsat med pengar eller resurser till ett projekt, ändamål, vad skulle du då spendera de resurserna på? Ja, alltså, man kan ju gå hur långt som helst. Men jag tänker ändå att jag brinner ju för hälsa och folkhälsa. Mm. Och då tänker jag att om jag skulle få obegränsat med pengar, så tror jag att vi måste starta med barnen idag. Vi måste ge barnen möjlighet att redan från tidig ålder röra på sig. Mm. Och alla barn har inte den möjligheten idag. Just nu ännu värre, för jag satt igår med Riksidrottsförbundet eller Gotlands idrottsförbund. Nu vet jag inte om jag säger deras namn rätt. Där de berättar hur vissa föräldrar måste säga nej till barnens idrotter för att det finns inte pengar till det under den ekonomiska krisen som är nu. Så jag skulle vilja göra ett projekt där alla barn i hela Sverige får möjligheten att komma till ett... jag läste, undrar ifall det var hos er, att det finns några killar som har startat en liknande grej. Jag tänker ett allaktivitetshus dit man går efter skolan. Mm. Som är liksom någon form av emellan skolan och hemmet. Där, i USA är det lite mer så där, eller var förr i alla fall, att man gick till idrott efter skolan. Absolut. Men jag tänker ett hus där barnen får möjlighet att röra på sig. Och det behöver inte bara vara såna här traditionella saker som fotboll och innebandy och friidrott och sånt. Utan vi måste ju se till där vi är idag. Alltså vi måste väva in gamification. Jag tycker prama är fantastiskt. Mm. Det tycker jag verkligen, eller jag tror att barn och ungdomar
skulle hitta rörelseglädjen i en sån typ av som ändå är träning liksom. Vi måste göra träningen rolig och att det finns i det här stora huset som jag önskar bygga i varje stad, i varje kommun i landet, så finns det liksom olika delar som man kan prova på många olika saker. Det skulle jag vilja satsa pengarna på, för jag tänker så här, alltså alla föräldrar lär sina barn att borsta tänderna, för annars får man hål i tänderna. Men jag tänker att det är lika viktigt att lära barn att röra på kroppen, för annars får man hål i kroppen eller kroppen går sönder. Alltså på något sätt så måste vi ju komma dit. Borstar man tänderna så måste man också röra på sig. Fattar du? Yes. Ja, men jag är helt med. Det är, och för mig så är det redan från start. Liksom. Jag hade varit med på det här projektet, helt klart. Jag tror också, just som du nämner, rörelseglädjen och kanske gå ifrån etiketten träning på olika sätt. Utan det är liksom träning, som du nämner, men på olika sätt. Liksom rörelse som, ja, som stimulerar dem på olika sätt. Och kanske inte alltid de här traditionella sätten att aktivera barn. För att alla är ju inte intresserade av sport på det sättet heller. Precis. Och det som tyvärr händer idag, det är att den psykiska ohälsan ökar hos barn och ungdomar. Och det vet ju vi som är i branschen, att vad är bäst medicin mot psykisk ohälsa? Jo, det är motion, rörelse, träning. Mm. Så därför så måste vi ju alltså ge den här till barnen, men på ett intressant sätt för den generationen som växer upp nu. Verkligen. Du, en app som du använder mycket? Ja, jag hade önskat att det var någon annan, men nej, skämt åt sido. Alltså, det är Facebook och Instagram, och det är för att jag är Form Gotlands sociala medieansvarig. Ja. Så det är de apparna jag använder mest. Mm. Känner igen det, jag har exakt samma appar. Mm. Du, är din senaste screenshot i mobilen? Det har med samma sak att göra. Ja. Jag följer duktiga kollegor i branschen på framförallt Instagram. Och det är sådana screenshots jag tar. Och min senaste var av en duktig kollega som har gjort ett bra inlägg om någonting. Jag kopierar inte, men jag inspireras av dem. Yes. Här gick det åt helsike. Mm. Då tänker jag för Forms del. Mm. Och alltså, jag är ju inte gotlänning från början. Och Gotland är ju en ö. Och när man bor på fastlandet så tänker man inte ens på att såna här saker skulle kunna hända. Så ibland så känns det som att vi kanske är lite avskärmade från resten av Sverige. Men den gången jag tänker på, eller den sommaren jag tänker på, var för, jag tror det är 3 år sedan. Jag tror, ja, tre år sedan tror jag det. Då var det problem med elkabeln i Östersjön till Gotland. Under den sommaren, jag vågar inte gissa hur många strömavbrott vi hade. Nej. Alltså strömmen kunde gå flera gånger om dagen. Ibland var den borta i 5 minuter. Ibland i 5 timmar. Okay. Som du förstår så var det inte bara vi som led av det. Utan ICA-butiker eller butiker överhuvudtaget med frysar och alltihopa. Men ett gym idag eller en träningsanläggning idag. Alltså vi är väldigt beroende av el. Ja, verkligen. Visst. Det finns gymträning, alltså fria vikter, maskiner, där kan du träna. Men all vår konditionsutrustning, milon, kasser, allt har ju med el att göra idag. Så vi fick vara väldigt innovativa på den tiden. Jag vet att på Form City till exempel, som är en träningsanläggning utan fönster, så körde de gruppträningsklasser på lunchen ute i receptionen med mobiltelefon som musik. All för right. Att ändå kunna leverera träningen, för människorna har tagit sig dit under sin lunch, såklart vi ska ge dem träning, men vi fick hitta på sådana lösningar för att kunna göra det. Men
mest att det gick åt helvete, det var att det kostade ju sjukt mycket pengar för oss. Jag vet inte hur många styrboxar i löpbanden som bara kraschade. All right. Slutsteg på musiken, alltså det var några 100 000 som gick den sommaren på grund av alla strömavbrott. Yes, ja, jobbigt, jobbigt. Mm. Du, ditt bästa tips för återhämtning är? För mig själv eller, ja. Du får tolka den som du vill. Ja, då tolkar jag den för mig själv. Mitt bästa tips för återhämtning, när jag ska återhämta mig, då åker jag till Fårö. Mm. Fårö är mitt ställe där jag andas. När man tar ju en bilfärja över till Fårö, det tar 7 minuter. Och under den där bilfärjan så släpper allting från axlarna. Och så börjar man andas. Men det jag gör, det är att jag går på stranden, lyssnar på havet och andas helt enkelt. Framförallt så föredrar jag att vara där mellan september och maj, mm, när det är som minst folk. Men sommaren har absolut sina fördelar också när det är mycket mera folk. Men gärna när det är ganska folktomt. Mm. Det är min återhämtning. Ja, varm rekommendation. Fårö är fantastiskt. Gotland är ju relativt lugnt om man jämför med liksom Eskilstuna där du har varit, och jag bor i Stockholm liksom, så att där är ju full rulle, så att komma till Gotland blir ju i sig ett lugn, men det är ytterligare en nivå på Fårö, jag håller med, verkligen. Mm. All right, och så sista frågan på uppvärmningen här. Det här behöver träningsbranschen tänka om kring. Vad tänker du där? Jag tänker mycket. Mm. alltså, och det säger jag, det är ju positivt. Det innebär ju att, ja, våran bransch har ju hur mycket som helst mer att göra. Men jag måste få nämna några grejer. Nummer ett. Vilka vänder vi oss till? Alltså, hur ser våra anläggningar ut idag? Jag tänker att det finns fortfarande alldeles för många människor som inte kommer till våra verksamheter idag. Och varför gör de inte det? Jo, kanske för att verksamheterna ser ut som de gör. Jag säger inte att alla gör så. Nej. Utan det finns jättemånga i vårt land som gör det jättebra. Men jag tror att vi måste tänka lite mera, vad ska man säga, vardagsrum, hotellkänsla. Alltså att vi måste in på det där lite mera för att nå människor som inte brinner för träning redan från början. Liksom. Mm. Så dels att ställa oss den frågan, vilka är vi till för och vilka vill vi rikta oss till? Vi kanske inte ska satsa mera av våran budget på de som redan är där, utan vi kanske ska satsa lite mer pengar på de som inte är hos oss idag. Just det. Ja. Så den grejen tycker jag vi måste tänka om på. Men sen är det ju också en sak som är avgörande för hela våran bransch. Och det är ju våran prisbild. Mm. Intressant. Den är ju... alltså det, vi skulle kunna utveckla våran bransch hur mycket som helst. Men för att kunna göra det så måste vi också lära oss ta betalt. Yes. Alltså utan att ha belägg för det så skulle jag väl gissa på att om man tittar på de stora kedjorna i Sverige så snittar vi ett pris på 350-400 kronor per månad. Eller så säger vi 10-11 kronor om dagen. Mm. På form betalar man ungefär 20 kronor om dagen. Om man tittar på vad man får för det. Alltså, nu tittar vi på form. Då får du träna på flera olika anläggningar med supermodern utrustning. Fina grejer i fina lokaler, fräscha lokaler. Du kan duscha, du kan bada bastu,
Du kan dricka en eller två koppar kaffe. Du kan läsa lokaltidningen. Alltså bara där är vi uppe om 20 kronor på en dag. Så att i princip så är ju träningen nästan gratis. Ja. Och så, jag gillar ju ändå att titta på, jämföra oss med andra branscher. Så tittar vi till exempel på hotellbranschen. Jag har, alltså det är lite svårt att boka ett hotell som kostar under 1500 kronor natten idag. Absolut. För det, priserna har ju stigit där också. Och då betalar man alltså 1500 kronor för att sova, låna en säng och sova i en natt. Mm. Ja, du kanske får en kopp kaffe för det brukar finnas ibland på vissa hotell på rummet. Så då. Men så mycket mer är det inte. Du förbättrar inte din hälsa genom att bo på ett hotell till exempel som du gör hos oss. Men du betalar alltså 3 gånger så mycket för en natt mot vad man betalar för en hel månad hos oss. Exakt. Så, alltså, och då säger jag inte det att ja, men vi ska ta mer betalt för det vi gör idag. Men för att vi ska kunna utveckla våran bransch till att ett mera hälsotänk. Och ta in nya produkter, nya koncept, nya attraktiva saker. Kanske leverera föreläsningar, mera kosttänk och så vidare för våra medlemmar. Så behöver vi också ta betalt. För att allt det vi gör, om man jobbar på en sån anläggning där man också vill ha personal. Ja, då behöver vi duktig personal. Mm. Idag är det en ekvation som inte riktigt går ihop. För att om inte vi tar betalt så har inte vi råd att betala våran duktiga personal. Exakt. Och jag vill ju jobba på det sättet. Alltså jag har under mina år i branschen jobbat med så himla många duktiga människor i den här branschen. Det finns så otroligt många duktiga människor. Men det börjar ju bli lite pinsamt när vi inte kan ge dem skäliga löner för det de gör. Och det de bidrar med till folkhälsan i Sverige. Ja, nej, det där är ju en evig fråga för den här branschen. Min känsla är lite att pandemin och ekonomiska krisen nu har någonstans ändå gjort att vi har nått, hoppas jag, rock bottom på den. Att det är allt fler gym och även gymkedjor som bara okej, prisbilden måste gå åt andra hållet. Liksom, vi kan inte gå lägre för att då finns det kanske inte någonting kvar. Och det kanske inte ens är intressant att investera i en sån typ av business. Så att, förhoppningsvis. Men vi är ju väldigt kedjetungt. Så att jag hävdar ju att rätt mycket ligger på kedjorna i Sverige. Att de faktiskt, det var ju en debattartikel i Norge om att man tyckte att Sats som marknadsledare där har de ju en mycket mer dominant position. Och har fler, liksom, en större andel av marknaden så att de sätter rätt mycket prisbilden. Men då var det ju en insändare som sa att men Sats som marknadsledare behöver faktiskt tänka på branschen som helhet också. Inte bara gå på pris. Så att, förhoppningsvis så vänder det uppåt. Ja, för det är ju det man ser idag. Om man pratar om stora kedjorna som faktiskt syns i marknadsföringen i nationella kanaler. Vi är ju mer lokala. Ja. Men de pratar ju bara pris. Och jag hävdar ju att varför ska vi prata pris? Vi ska ju prata värde istället. Vad får du när du går till form eller till en annan träningsanläggning? Alltså, jo, nummer ett, du får en bättre hälsa. Vem skriver inte, säger inte ja till det, liksom? Så att senast när jag öppnade Instagram idag så såg jag en av de stora kedjornas vårkampanj som bara pratar pris. Och jag tycker att det är fel väg att gå. Mm. Nej, men du var ju inne på hotellbranschen och den tangerar ju resebranschen. För där är också, de är ju väldigt bra generellt sett på att prata känslan. Upplev känslan, hur känns sanden mellan tårna. Alltså det är det, och sen kommer priset såklart. Men det är inte priset först generellt sett. Numera, kanske mer tidigare. Så att jag tror också att träningsbranschen behöver gå till okej, vad är målet? Vad kan du uppnå? Men vi kommer ju in på det, för vi hade ju lite försnack här innan på anläggningen. Lite okej, men hur hjälper vi dem då? Och det är väl kanske där det också brister att man... Hej, här är ditt medlemskap. Vi har de här träningsformerna. Vill du ha lite extra hjälp så har vi PTs. Lycka till, vi hörs om ett år. Mm. Då blir det lite problematiskt när man pratar om någon
förflyttning och man inte riktigt hjälper dem på vägen fram. Mm. Men vi kommer till det. All right, så vi går in på, jag tänkte vi kommer in lite mer på form, men först på dig. Jag körde en väldigt snabb och slarvig introduktion. Så här. Vem är Joanna och vilken bakgrund har du som har lett fram till att du sitter här idag? Jag är uppväxt i en familj som alltid har idrottat. Jag har idrottat mycket som barn och ungdom. Därefter så skadade jag mig i den idrotten jag höll på med. Och kunde inte göra så mycket på ett par år under gymnasietiden. Eller ja, 2 år där, mellan 18 och 20. Sen så hamnade jag efter gymnasiet i London ett år. Och det var där jag upptäckte den här branschen för första gången. Mm. Det här var 1991. Under ett års tid så var jag utanför London, norr om London i en mindre stad. Och där fanns det ett ställe som hette Harper's. Som var en kedja på den tiden. Och det var ju ett nytänk 1991. De hade gruppträning som mest hade, nu ska vi se, det var olika aerobicspass, det hette high-low, det hette grin and bear it, det hette alla möjliga sådana namn. Och det var step up, men det var också i cirkelform och så. Men så hade de också ett gym med elektroniska maskiner redan då, som pratade med en. Och den gick man på en introduktionsrunda när man startade i den här health club, hette det. Och där fick jag upp ögonen för branschen och tyckte att det var roligt, ja. Härligt. Gillade miljön. Jag var där varje dag. Sen så trodde jag att jag hade bestämt mig på gymnasiet redan att jag skulle nog bli sjukgymnast. För att idrotten har alltid varit en stor del och sen så var jag skadad. Mm. Så därför så tänkte jag att idrott och skador, jag ska bli sjukgymnast, jag ska hjälpa alla som får idrottsskador. På den tiden så var det också en lågkonjunktur. Vilket innebar att man som ungdom, om man inte hade ett jobb, för att jag hade ett halvår till jag skulle börja plugga, kunde få en praktikplats. Okay. Jag hade praktikplats hos en sjukgymnast och insåg att jag vill absolut inte jobba med det här. All right. Så då började jag plugga till friskvårdspedagog, 3 år i Gävle. Och innan jag var klar där så hade jag blivit headhuntad till ett ställe som skulle öppna i Eskilstuna som den första privata anläggningen med både gruppträning, spinning och gym i ett. För att innan dess så var ju gymbranschen på ett annat sätt. Så jag började där. Fortsatte sen att jobba för en kedja som fanns på den tiden som Pelle och Frank som har BMG drev. Så då jobbade jag för dem i några olika städer i Sverige. Därefter så startade jag egen anläggning i Eskilstuna. Drev den i 16 år. Sålde den och sen hamnade jag här på Gotland. Ja. Spännande. Ja, men intressant. Jag tycker det är intressant med de här. Inte cirkelstrud, men det blir ju loopar liksom. Så det blir trend och sen kommer det tillbaka i någon annan form. Är det någonting som du ser idag som är så här, jo men det där såg man redan 91, men det är på ett annat sätt idag liksom. Jag tänkte de här uppkopplade maskinerna, det känns lite grann som du beskrev, typ Milon eller liknande. Ja, men alltså, det var verkligen liknande. Och att jag har inte sett de maskinerna någon annanstans, men igenkänningsfaktorn finns ju där. Mm. För det var verkligen som en cirkel man gick runt i. Och man gjorde det på tid. Så det var likt Milon. Så
Ja, 91. Det är lång tid. Det är lång tid. Tekniken har gått framåt, så det är ju på ett annat sätt kanske idag, men ändå. Så att, alltså, ja, jag har bara jobbat i den här branschen hela mitt liv. Mm. Ja, men bra jobbat. Du, är Form Gotland, för den som inte har koll, vad är ni och vad har ni för liksom ben att stå på? Jag gillade att du sa det, för det säger jag. Men du sa det när vi gick runt på Form Visborg innan det här. Då sa du så här, ni har en härlig atmosfär. Mm. Och det är en grej som kännetecknar Form Gotland, att vi har en härlig atmosfär. Man känner det när man kommer in. Verkligen. Så att vi har en härlig atmosfär, vi har träning till hög kvalitet i fräscha lokaler. Vi gillar att vara först med saker och ting. Vi tittar på vad som finns, inte bara i Sverige utan även i världen, i branschen. För att på något sätt vara lite föregångare på det vi gör. Vi har fantastiskt duktiga medarbetare som gör företaget till det Form Gotland är. Mm. Men rent fysiskt så är Form Gotland 3 stycken anläggningar i Visby och en paddelhall. Just det. Som egentligen skulle vara gym men blev en paddelhall under pandemin. Och de här 3 anläggningarna har helt olika inriktning, helt medvetet. Så vi har ett stort gym, Visborg, där vi var på. Ja. Där det finns det mesta inom träning, skulle jag säga. Alltså det är mycket gruppträning, det är milon, det är teambeats, det är självklart gymkondition, PT, PT i grupp. Ja, det mesta finns där. Vi har inhyrda, eller inte inhyrda, vi har hyresgäster som är sjukgymnast och läkare, så du kan gå på massage där och så vidare också. Så att det mesta finns på Form Visborg, det är hjärtat i verksamheten. Mm. Sen har vi Form City som ligger mer centralt och är, som jag sa då, ett ställe utan fönster. Så att det är i en nedervåning i en lokal. Och det känns lite lustigt idag, men jag tror att City fyllde 6 år i december. All right. Ja, och jag vet att kanske det var 5 år sedan som ni utsåg Form City till Sveriges snyggaste gym. Exakt. Ja. Det kan jag säga, att jag tror att det är det inlägget som har gått bäst på sociala medier. Och då var det ganska, det var inte jättemycket text om det, men det var bilder, liksom atmosfären och liksom känslan som är byggd där som var wow. Och på den tiden så byggdes inte gymmen på det sättet. Nu rör ju sig branschen åt det hållet på ett annat sätt. Så att det var ju en föregångare, apropå att ni är early adopters på saker. Att ni testade ju något som man kanske bara sett i USA. Precis. Och inspirationen kom från USA. För att det är ju Timmy som äger Form som är innovatören, kreatören i företaget som designar alla våra verksamheter. Och Form City är ju verkligen fortfarande snyggt, ja, måste jag säga. Nej, men absolut. Alltså, och det som känns, det är så här, jaha, så där såg det ut för 6 år sedan. Det, och fortfarande idag kan man åka runt på träningsanläggningar och inte bli så imponerad om man tittar på Form City. Ursäkta, jag är partisk, men ja. Form City är en träningsanläggning som har ett lite nattklubbstuk, skulle man kunna säga. Vi har lite gruppträning där också. En del liveklasser, men framförallt har vi Les Mills Virtual har vi satsat på där. Ja. Så att du kan träna gruppträning mellan 05 och 23 i princip varje dag. Men den största ytan har gym och kondition. Yes. Så
En helt annan anläggning än vad Visborg är. Och sen har vi våran tredje som är våran dygnet runt öppna anläggning på Skarphäll. Som heter Form 24. Som är ett traditionellt gym. Ingen personal, alltså ingen bemanning överhuvudtaget. Men vi har många människor som verkligen älskar det gymmet. Vi har medvetet valt olika utrustning, alltså olika leverantörer på de tre gymmen. Okay. Ja, för att det ska vara olika, för att allt attraherar olika människor. När man är i en småstad så kan vi inte nischa oss på samma sätt som man kanske kan göra i större städer, utan här behöver vi hitta verksamheter som attraherar de flesta. Yeah. Och Form 24 har en del utrustning som är ganska gammal, men vi får absolut inte ta bort den för att folk älskar den. Ja, men härligt. Mm. Och som medlem, hur paketerar ni? Kan man bli medlem på de enskilda anläggningarna eller liksom all inclusive? Nej, vi ser Form som ett ställe. Ja. Vi tänker inte på det som tre, utan man blir medlem på Form och så tränar du precis vart det passar dig helt enkelt. Så. Mm. Och givet din beskrivning här av olika typer av liksom, hur anläggningarna är, skiljer sig liksom. Men jag ställer frågan ändå, vilka tränare hos er? Ja, jag gick faktiskt in i BRP igår för att ha det korrekta svaret. Och de yngsta, för vi har en åldersgräns på 12 år med målsman. Ja. Så de yngsta är 12 år och den äldsta är 89 år. Medelåldern idag ligger på 40. Och det är lite fler kvinnor än män. Men om jag jämför till exempel med de tidigare verksamheterna som jag har drivit, så är det brukar andelen kvinnor vara lite högre än vad det är på Form. Utan det är ganska så lika, inte riktigt 50-50, men nära på kvinnor och män. Så att alla tränar hos oss. Och allt från elitlagen, vi har elitlag i innebandy, ja, och basket och hockey här. Liksom. De tränar hos oss, men vi har också den vanliga motionären, eller inte alls motionären till och med, utan alla typer. Ja, men en sak som jag tyckte var spännande, för att logiken mycket i branschen är att träna nära där man bor eller där man arbetar, liksom, att då blir det av. Men du berättade innan att folk åker, och den som kanske inte har varit på Gotland tänker att det är väldigt litet, men det finns ju ändå avstånd på Gotland också. Men du sa att folk tar sig ganska en bra bit för att komma och träna. Ja, det gör de faktiskt. Det finns ju en del mindre samhällen några mil utanför Visby. Och de har ju inte möjligheten att erbjuda det som vi erbjuder. Och då finns det människor som åker för att de vill ta del av den träningen vi erbjuder. Det är fantastiskt, tycker jag. Alltså, vi har medlemmar som bor i Fårösund. Ja, och det är långt. På Gotland är det fem, långt. Ja, men det är långt på Gotland. Ja. Absolut. Du, kan man säga någonting om vad som är populärast att träna hos er? Tänker du både gruppträning och gym? Alltså... Ja, vad märker ni liksom är drar mest? Jag antar, ni har ju mycket så att det mesta drar, men finns det någonting som är så här, det här skulle vi aldrig kunna ta bort? För att... Vi skulle aldrig kunna ta bort Milon. Nej. Nej. Alltså, sen vi byggde våra nya Milon-avdelning för ett år sedan, Milon var populärt redan innan, men nu är det super, super populärt. Så Milon är absolut av det bästa vi har. Milon definitivt, det är väldigt populärt. Men inom gruppträningen, så som det ser ut idag, så är våra egna koncept det mest populära. Om jag skulle räkna upp de tre populäraste gruppträningskoncepten vi kör idag, så är det som vi kallar för formcirkel. Alltså, vi hade andra coolare namn på det förut. Men när jag började på Form, också med
min fantastiska kollega Elin Hellström som jobbade som gruppträningsansvarig här. Nu jobbar hon på Les Mills, men hon jobbar fortfarande som gruppträningsinstruktör. Så förändrade vi våra formnamn. Så då kallar vi det helt enkelt för cirkelträning. Och vi har olika typer av cirkelträning. Vi har på City, där vi har det i en så kallad bur eller cross cage. Eller så. Men vi, det heter fortfarande cirkel där. Då vet alla vad vi ska göra. Vi har det även på Visborg i olika format. Det finns soft, där det är lite enklare. Det finns för seniorer, det finns vanlig cirkel. Det är det som är absolut mest populärt just nu. Sen har vi någonting som inte är så himla vanligt när man kollar på branschen, som är otroligt populärt, och det är T-Rex. Mm. Det var ju, hade en hype för ett antal år sedan, och sen har det liksom bubblat ut. Men ni har ju en sal liksom där det är massor av T-Rex upphängningsmöjligheter. Precis. Ja. Så de klasserna är superpopulära. Och sen, som inte är vårt eget koncept, men vi gör ju passen själv, kan man säga, det är Team Beats också. Just det. Bra, du, jag tänkte på det här med gruppträning och det var ju, har ju varit rätt mycket efter pandemin att många gymägare har just uttryckt att de har upplevt att medlemsantalet har liksom tagit sig tillbaka hyfsat, men just att gruppträningen och bokningarna där inte alls är på samma sätt, har, även om det har förbättrats över tid, men ändå märkbart hos många ett tapp. Hur är det hos er? Det är likadant. Vi har nära kontakt med Les Mills. Jobbar bra med dem. De är stöttande i verksamheten och ger oss input. Och som vi förstår så har vi det ändå lite bättre i Sverige än vad det är i övriga Europa, där de fick stänga ner under pandemin. Men såklart att det skadade gruppträningen mest på grund av att när vi fick ha en person per 10 kvadrat, och även fast man har salar som är 200 kvadrat, så kan man ändå bara ta in 20 personer. Och har man 150, så 15 personer. Alltså, och då var det klasser som vi hade 40-50 personer i, på som vanligt. Just det. Vilket innebar att det blev en lång reservlista på de här klasserna, och man fick oftast inte plats på klasserna. Folk var tvungna att hitta alternativ träning till det de brukade gå på. Vilket innebar att de inte hittar tillbaka till gruppträningen nu. En del, ja. Men inte alla. Långt ifrån alla har kommit tillbaka till gruppträningen. Alltså, vi halverade. Okej, okay, wow. Ja, vi halverade. Om vi hade 5000 besök per månad innan pandemin, så har vi 2,5 idag. De sista 6 månaderna så ser vi en positiv trend. Som tur är. Men jag tror att, för jag träffar ju folk ute på stan som jag vet var på våra gruppträningsklasser både 3 och 4 gånger i veckan innan pandemin. Och de säger, nej, men jag har hittat något annat. Eller alldeles för många säger, nej, jag har inte kommit igång igen. Eller ännu, tyvärr. Vi vet ju. Alltså, jag gillar siffror, så vi mäter ju allting. Så vi har ju... Jättebra, jag gillar att du är konkret och att det finns saker att ta på här. Ja, jo, men det finns saker att ta på. För man kan ju ha en uppfattning. Man kan titta, men det ser ut så här och så här. Men alltså, allting som vi gör baserar vi på siffror. Så vi har stenkoll på varenda gruppträningssiffra, varenda besök och så vidare. Och vi vet ju att de som tränar gruppträning, de tränar lite mera än de andra av våra medlemmar. De stannar också lite längre som medlem än de som inte tränar gruppträning. Och de lyckas dessutom bättre med träningen. Vi vet ju det liksom. Så vi försöker ju göra allting för att få in folk på gruppträningen. Och har man väl kommit tillbaka in dit, då är det lätt att stanna. För att det finns, alltså, det är ju en viss känsla. Jag menar, jag har kört så mycket gruppträning i mitt liv. Jag
det är det bästa som finns, även fast jag idag väljer att träna enskilt. Så att, men jag tror att det kommer komma tillbaka, men det kommer ta lite tid och vi måste hitta andra vägar. Mm. Vi har en eller flera nya generationer att jobba med. Verkligen. Alltså, vi måste göra om gruppträningen lite. Vi har ganska hög medelålder på vår gruppträning idag. Vi måste få in de här generation Z dit också. De besöker inte gruppträningen jättemycket. Nej. De är i gymmet för dig. De är i gymmet. Mm. Definitivt. Och jag tror och jag vet att Les Mills tittar ditåt. Yeah. Alltså de tar ju fram nu nya program som kanske kommer att attrahera den yngre generationen lite mer. Och jag tror att vi måste vidga våra vyer på gruppträningen. Vi kan inte göra som vi alltid har gjort där. Som liksom hela verksamheten såklart. Mm. Vi måste hela tiden titta framåt liksom. Mm. Nej, men det är nog rätt, eller det är, ja, det är rätt tänk tror jag. Att liksom tänka att allt går tillbaka till som det var innan. Nej, det har hänt massor. Plus som du säger, nya generationer. Jag kan ju bara ta mina barn, nu är de ganska små, men 3 och 8 år. Och liksom vad innebär det av att de tar del av så mycket digitalt, allt ifrån gitarrlektioner till lära in danskoreografi och så vidare och så vidare. Kommer de vilja gå till en 100% analog verklighet någon annanstans? Jag vet inte, hybrid. Så att jag tror man måste utforska det där, liksom vad kommer de gå igång på? Precis. Du är intresserad av så här träningsmål och förflyttningar och mätningar som du är inne på. Hur jobbar ni med att hjälpa medlemmarna att nå sina mål eller att göra en förflyttning? Hur tänker ni kring det? För det första så tänker vi inte begreppet träning, utan vi tänker att vi ska hjälpa människor till en ny livsstil. Vi tänker hälsa. Och vi kan ju inte, som du var inne på, sälja dem ett kort. Och sen hej då, vi ses om ett år när du ska få förnya ditt kort. Liksom. Utan vi måste ju ge dem verktyg att lyckas. Visst, det finns, nu har jag inga belägg för det, men säg 10% av dem som tränar på anläggningar runt om i Sverige. De har kunskapen, de är drivna, de går till gymmet till och med på julafton. Alltså, men det är ju en ytterst liten del. Absolut. Resten behöver ju vi ge verktyg så att de lyckas. Och det är alldeles för många fortfarande i våran bransch som slutar inom de 3 första månaderna. Det vet vi. Och, yep. Och så ser det ju ut överallt. Och så är det hos oss också. Men vi försöker göra allt för att hjälpa dem på vägen. Och nummer 1, när man börjar på form, så får man 2 stycken träffar med en personlig tränare. Och där är det ju individanpassat. Alltså det beror ju på vad du säger. Alla kommer ju inte dit och säger jag har det här som mål. Nej. Utan där får man ju kanske sätta upp ett mål tillsammans och på något sätt hjälpa dem på traven vad de faktiskt ska göra. Och vi får ju alla typer av människor. Så en del kanske ska in på Milon, andra ska in på gruppträning, den tredje ska gymma och så vidare. Så att, men nummer 1, formstart kallar vi det för. Därefter så har vi en medlemsresa där vi både har kontakt med dem personligen, men mycket automatiserade utskick via mail och via sms. Mm. Vi väljer att jobba med båda för att alla människor är olika. Vi ser att den yngre generationen gillar kommunikation digitalt.
Men vi ser också att den äldre generationen uppskattar när vi ringer dem och frågar liksom, hur går det? Har du några frågor? Hur kan vi hjälpa dig? Och så vidare. Mm. Så vi har en medlemsresa som är från dagen de skriver in sig. Och sen så är det olika saker som händer vid olika tidpunkter. Mm. Så då. Så det är ju då ett verktyg. Väljer man att börja träna Milon, så har man den Milonresan som vi kallar den. Sen så självklart, ja, vi försöker få in dem på gruppträning, för vi vet, som vi var inne på tidigare, att går du på gruppträning så har du ett verktyg där som gör att du lyckas, till exempel. Ja, ja, men spännande. Du, en annan grej som vi pratade om, du snuddar på lite grann kring personal. Mm. Det är en utmaning i branschen, och inte bara för vår bransch. Mycket så här service, näringar, hotell, restaurang har ju liksom utmaningar på det här området av olika anledningar. Tänker ni dessutom på en ö som gör det ännu mer begränsande potentiellt sett? Hur tänker ni kring liksom försörjning och sen nästa generation av instruktörer, tränare, ja, personal som ni behöver? Mm. Precis som du säger så är det en utmaning. Har definitivt blivit en större utmaning de senare åren. Vi hade ganska många som spontant sökte till form för 6-8 år sedan. Fick vi ganska många ansökningar. Det händer inte lika ofta. Vi har haft tur. För att vi har en hel del hemvändare till Gotland. Yeah. Ja. Så att många flyttar tillbaka till ön när de blir lite äldre. När de kanske har flyttat härifrån efter gymnasiet. Kommer tillbaka när de är 30-35. Har bildat familj och så vidare. Så vi har faktiskt en hel del hemvändare som har varit på andra anläggningar i Sverige, runt om i Sverige, mycket i Stockholm, som kommer tillbaka och vill fortsätta jobba och jobbar hos oss. Så de är ju guldvärda. Vi har också vi har personal som har jobbat hos oss väldigt länge som är helt fantastisk. Vi är så glada över att de vill stanna och de jobbar hos oss och ja, vi är ett bra gäng helt enkelt. Men problemet är att vi vill ju också ha in de yngre. Och det är jättesvårt att hitta de yngre. För jag tänker, som vi pratar om gruppträningen. Alltså, om det skulle vara en 20-åring som leder en klass, så kanske vi skulle få flera 18-20-åringar in på den klassen. Våra fantastiska instruktörer som är grymt professionella, men har ju varit instruktörer i 20 år, 30 år och så vidare. De är grymma. Men en 20-åring kanske skulle hellre välja att gå in på en klass med en i liknande ålder. Mm. Och de är ju svåra att attrahera. Om vi pratar instruktörsmässigt. Men det är också i övriga delen av verksamheten. Alltså reception, personliga tränare. De är inte så unga, de som söker sådana jobb heller. Nej. Man tänker ändå så att träningsbranschen borde vara, det är ju liksom en stor del av sociala medier är kretsar ju kring träning på olika sätt liksom, så man tänker ändå att de yngre borde vara så här, ja men det vore väl spännande. Mm. Så det är ju intressant att det inte riktigt blir den överföringen till en fysisk gymträningsanläggning liksom. Mm. Nej, tyvärr är det inte så. Och då kommer vi tillbaka. Alltså, lönenivån i våran bransch, den är inte good enough heller. Liksom. Får du ett extra jobb på en butik, alltså en klädbutik, så kanske du kan få lite mer betalt än vad du kan få i våran bransch. Och i en viss ålder så är det som är mer intressant än... för att jobba i våran bransch behöver du verkligen brinna för det.
Och den nya generationen kanske inte ser det riktigt så. Nej. Ja, men spännande tider liksom framåt och se hur allt det där kommer utveckla sig. Som sagt, det går väl i vågor också. Men man måste ju ha en passion, tror jag, för branschen. Det är därför många söker sig hit också. Men passionen räcker en bit, men sen är det ju också såklart lön och liksom utvecklingsmöjligheter som blir viktigt också. Ja, och sen så ska vi ju också säga att Gotland är ju så att det är väldigt, väldigt många som vill testa att bo på fastlandet efter gymnasiet eller något år efter gymnasiet. Det är väldigt vanligt att man flyttar några år och sen kommer tillbaka. Så därav så kanske det är svårt för oss också att hitta just de ungdomarna. Yes. Mm. Nej, men det stämmer. Du, jag tänkte vi går in på Milon som är ett intressant koncept som jag tror så här, det finns ganska mycket missuppfattningar. Och jag själv som ändå är insatt i branschen och sådär, du frågar mig här innan, har du tränat i Milon? Nej, det har jag inte. Så här, varför valde ni att investera i Milon, i verksamheten? Jag jobbade inte på form när den första Milon-cirkeln kom. Så jag kanske inte har helt 100% rätt svar på den frågan då. För det var ju 10-11 år sedan den första Milon-cirkeln kom. Men jag drev anläggning i Eskilstuna då och investerade också i Milon. Och jag vet att Form och den anläggningen jag drev i Eskilstuna, vi har alltid haft relativt lika tänk i det. Och därför man investerade i Milon, det var ju för att attrahera den målgruppen som inte ville gå på gymmet. Yes. Och första Milon-cirkeln här på Gotland blev ju en succé. Det blev ju en snackis. De ville komma och prova melon. De visste inte vad det hette på den tiden. Så att, ja, vi har faktiskt gjort radioreklam på det temat och skämtat om det sådär. Så att, det var en succé redan från början där. Det kan jag säga. Min mamma är en av succé Kajsa, hon tränade i Milon och var så nöjd. Sen vet jag inte varför hon kom ur det, men jag minns en period när hon körde det, så var det verkligen höjder upp till skyarna. Men hur arbetar ni med Milon i verksamheten? Jag tänker dels är det ur medlemskapsperspektiv, liksom, är det en add-on-produkt eller ingår det? Och sen liksom hur går det till? Alltså den Milon som var då för 10-11 år sedan, den går inte att jämföra med den Milon som är idag. För det fanns inte samma möjligheter. De har utvecklat både hårdvaran och mjukvaran. Och idag har vi det som heter Milon Q. Och hos oss är Milon en add-on idag, så att du blir medlem på Form och sen så har du, vi kallar det för tillägg, så tecknar du ett tillägg på Milon och du behöver binda dig på minst 12 månader och det är på grund av att det ingår en hel del träffar med din Milon coach under det här året. Och det är ju för att de ska komma igång med sin träning, att de ska få det som en vana och så vidare. Så att det är en add-on-tjänst. Man betalar lite extra per månad för att träna Milon. Och som jag sa förut så byggde vi en egen Milon-avdelning förra året. Och den är ju separerad från gymmet. Så du går in och där har du två cirklar. En styrke- och konditionscirkel som är originalcirkeln och en bara styrkecirkel. Du har också Milonizern där inne där du gör testerna
ett par gånger per år. Ja, och sen så har man dem en egen lounge till och med om de vill sätta sig och ta en kaffe efteråt. Just och så. Det. Då. Så det är ju en annan miljö där än vad det är i övriga anläggningen. Mm. Så då. Vad är tänket egentligen med, förutom att det blir lugnare och liksom man har sin del, vad är tänket med att ha den separat? För förut hade ni den inne i gymmet kan man säga. Mm. Hur kom ni fram till det? Ja, alltså det var min största oro för att tidigare så låg Milon där alla passerade. Alltså man kunde inte undgå, så att vi tyckte så här, ja, men den säljer sig själv liksom för att den är där den är liksom så då. Så det var min största oro. Och sen, men sen var det ju så här att vi har inte hur mycket lokaler att tillgå och så vidare. Och så var vi runt och kollade i Sverige på, idag finns det ju rena Milan-klubbar också. Ja. Och vi har ju tänkt lite klubb i klubben här för att det är ju samma miljö som de här egna Milan-klubbarna på våran Milan-avdelning. Och då tänkte vi och diskuterade med Kenny som säljer Milan fram och tillbaka, och han var lite inne på min grej. Timmy, han trodde på sin grej och sa, ja men vi gör det, vi gör miljön så jäkla schysst så att de bara wow. Och precis så blev det. Mm. Vi hade en superinvigning med massor med människor, och allas reaktion när de kom in där var wow. Och då blir det en snackis. Yeah. Och därför så hittar de in där. Det har inte varit några problem som helst. Men tillbaka till din riktiga fråga. Det är så här, hur jobbar ni med Milon? Milon har ju en helt egen resa. En helt egen Milon-resa. Så att när du... du kan lägga på det här tillägget när du vill. Du kan vara medlem sedan lång tid tillbaka. Så säger nu vill jag börja med Milon. Då startar du med att träffa en Milon-coach. Vi har Micke som är Milon-ansvarig och gör ett fantastiskt jobb. Han är grym där inne. Han ser till att verksamheten är levande hela tiden. Det finns energi där inne och så vidare. Sen har vi flera som jobbar med själva installationerna i Milon. Men han är den ansvariga. Men man startar med en installation som det kallas. Mm. Och då gör man olika tester i den här Milonizern. Det är allt från rörlighetstester till spänst till reaktionsförmåga och så vidare. Men man får ett kvitto på att så här ser det ut idag. Liksom, så. Yes. Sen gör man en scanning, man gör en grov scanning och då blir maskinerna förinställda. Därefter så går man ett varv i maskinerna med sin Milon coach och så finjusteras det. Så att det blir exakt inställd för det som passar dig. Tillbaka till det, man gör först ett styrketest i maskinen såklart. Mm. Ja. Yeah. För att hur ska du annars kunna veta vad du ska köra för vikt? Så man gör styrketest, då gör man till och med 3 stycken olika styrketest på varje maskin. Och så gör man en viktinställning, eller maskinen rekommenderar en viktinställning. Men vi anpassar ju den efter vilken person som sitter i maskinen. Så det är väldigt individuella inställningar i den. Därefter så då startar du din Milonresa. Och Milonresan, alltså det finns 9 stycken olika träningsplaner som vi kallar det. Och man byter träningsplan ungefär var 10:e vecka. Beroende på hur ofta du tränar. Var 20:e pass skulle man kunna säga också. Ja. Så att du får alltså en progression. Du får en förändring kontinuerligt i Milon. Och det är det också som har blivit grejen nu. För förut var det ju inte så. Utan nu har du en förändring. Och vi vet ju att för att du ska få resultat av din träning så måste du göra en förändring då och då. Ja. Och precis så funkar det i Milon. Så det följer Micke upp på automatik. Allting har vi. Det finns 2 olika appar, en för kunderna och en för oss. Vi ser exakt vart våra medlemmar är. Han ser att okej, den här personen har tränat 20 pass. Nu är det dags att gå upp på träningsplan 2. Då får den ett meddelande i appen. Så säger den, hej Anna, idag har du
kommit in på träningsplan 2. Du får massa såna här medaljer och pokaler i den här appen också, att bra jobbat, du har fått så här många poäng, du har så här många poäng till nästa nivå. Så hela den där grejen finns också. Du har flera träffar under det här året. En är redan efter 4 veckor när du går igenom styrkecirkeln, alltså den andra cirkeln i milon, så att du kan lägga på den också. Ja. Därefter är det då när du ska in på träningsplan nummer 3, för då kommer du in på ett annat träningssätt, för det finns också 3 olika träningssätt i milon. Just det. Mm. Så att det är det normala som vi kallar det, det är adaptiv, det är isokinetiskt träningssätt. Så alla de här träningssätten är inlagda i de här olika 9 träningsplanerna. Så hela det där är en resa. Mm. Och förutom det så har också vi någonting som vi kallar för coachy-cirkeln. Det innebär att vi har en milon-coachy-cirkel under vissa tider. Där du som medlem kan välja att men nu har jag en fråga, eller jag har gjort illa axeln så jag skulle behöva ställa om den här. Då kan man passa in de tiderna och så får man hjälp just det. Där. Så det kändes som att det blev väldigt långt, men kort hur vi jobbar med milon. Mm. Nej, men jag gillar mycket vad jag hör, och just det här att man signar upp på 12 månader så att det blir liksom ett commitment där. Men sen också att det händer saker längs med vägen. Att, återigen tillbaka till det här med att folk droppar av efter 2-3 månader. Jag tror att det har mycket. Men det är så här, okej, om du inte ens vet vilken vikt du ska ha. Du kanske inte ens märker någon utveckling. Du kommer inte in i rutinen. Det är klart att du kommer droppa av. Men om det konstant är någon feedback och du ser en utveckling och det förändras i hur du tränar, så blir det ju intressant också på ett annat sätt, och du kan följa din resa för liksom kvitto på att jag blir starkare, jag blir mer uthållig, bättre kondition eller vad det nu är för någonting. Precis, för att milonice-testerna upprepar ju du, om man ska säga grovt, det beror lite på hur ofta de tränar, men man ska säga 2 gånger per år så gör du de här milonice-testerna, och då får du ju ett kvitto på jag har blivit rörligare, jag har blivit starkare, jag har blivit spänstigare, för att de har ju siffror på alla de här testerna som du gör i milonicen. Plus att i appen, jag som är lite tävlingsmänniska går ju igång på det, då finns det så här. Då får du så här, du är bland de 30% starkaste på klubben till exempel. Och så får du reda på, idag har du lyft så här många ton, den här månaden har du lyft så här många och så vidare. Så att du får hela tiden motivation även i appen där. Bra. Du, apropå fördomar och kanske nidbild då, vilka är som tränar i milon? Är det bara, inom citattecken, pensionärer? Var det inte det du sa? Var det inte det du sa? Nej, det var min fördom, ja, tror jag, ja. Innan. Liksom, så att, varför skulle någon, liksom, kanske som jag till och med, varför skulle jag gå in i en milon? Liksom? Men vilka är som tränar hos er i milon? Det är alla. Mm. Precis som på form så är det alla. Det är från 12 år till 89 år i milon också. Jag kollade igår och den största målgruppen är kvinnor mellan 40 och 60. Det är de som är kärnan. Ja, kärnan. Men alla åldrar finns representerade, och även alla typer av människor skulle jag säga. Mm. Och fördomen som du var inne på, jag tror att den kommer lite hos oss, för det finns fortfarande de fördomar. Jag pratade faktiskt med Micke igår, vad hör du för fördomar sådär liksom? Och då sa han att de kallar det för pensionärsträning. Och om man inte kan träna vanligt, om man inte kan så mycket om styrketräning, då tränar man milon. Okay. Men det är verkligen, verkligen fördomar. När milon kom, då
var det kanske mer pensionärsträning. För då kunde man inte göra den här utvecklingen du gör idag. Alltså, idag... Alltså du kan ju inte träna excentrisk träning på det sättet som du kan träna i Milon. Mm. Vilket innebär att alla är Milon till för. Och vi ser de senaste åren, framförallt sen vi började med Milon Q, att det har blivit flera män och ålders... medelåldern har gått neråt. Mm. Så då. Spännande. Så en tydlig grupp som tränar Milon, det är de som har lite tid. Alltså det är de som är mitt uppe i småbarnslivet. Det är de som har alldeles för mycket på jobbet. Yeah. Ja, men du vet, när man vill ha någonting som är effektivt, går ganska snabbt, men man vill få ett bra träningspass ändå. Mm. Det är en stor grupp av de som, yes, som tränar i Milon. Jag körde paddel igår med en kompis och hans storebror som är en av de här som har mycket på jobbet och inte så små barn längre. Men han sa, då pratade vi lite grann om för jag skulle hit och podda, och då sa han att han tränar i Milon. Men då sa han, man vet vad man ska göra och tidsbegränsningen, att det är liksom, man vet hur lång tid det tar. Mm. Så att, och sen körde han löpning också som komplement mm. till det. Alltså jag säger så här, jag är ju en sån mm. Som tränar i Milon. Och jag kan träna. Jag vet hur man tränar allt annat. Så då. Men när jag har haft en dag på jobbet, när det har varit mycket. Jag är trött i huvudet. Jag skulle egentligen vilja åka hem. Men jag har valt att träna. Inte alla dagar i veckan, men många dagar i veckan. En sån dag, då går jag och tränar i Milon. Yeah. För att då behöver inte jag tänka. Utan då blippar jag mitt armband. Och så kör jag det som maskinen säger åt mig att göra. Jag följer den här snaken. Den har redan valt min vikt och så vidare. Det som nu också är fantastiskt, det är ju att maskinen frågar ju dig efteråt. Var det här bra? Var det för lätt? Var det för tungt? Och du trycker. Och sen så får ju du en höj ökning av vikten ifall att det var för lätt till exempel. Så bra. Så att, Ja, och hur ofta tränar folk i Milon? Du sa 10 veckor, 20 pass, alltså 2 i veckan. Är tänket, är det så ungefär folk tränar? Mm, alltså, det är... Vi säger träna Milon 2 gånger i veckan, för vi säger också komplettera med annan träning. Framförallt rörlighet, balansträning, någonting du behöver stå upp. I de flesta av Milons maskiner så sitter du ner, mm. så gärna någon träning där du faktiskt står upp. Vad vi ser, det är att många som tränar Milon får vi faktiskt in på gruppträningen. Så att de kanske tränar Milon 2 gånger i veckan och sen går de in på gruppträningen. Men sen finns det ju de som jag, som drar ner statistiken. För jag tränar inte alltid Milon 2 gånger i veckan. Vissa veckor så blir det 1 gång i veckan, andra veckor blir det 2 gånger i veckan Milon för mig. Så om man tar snittet så kanske det inte ligger precis på 2, utan det kanske ligger på 1,5. Det vi däremot ser är att de som tränar i Milon, de är mycket mer regelbundna i sin träning än alla andra på gymmet. Alltså om vi kollar på en månad så har vi över 70% av de som har Milon-medlemskap som har använt Milon. Och så hög procent har man inte oftast på övriga gymmet. Nej, superbra. Du, vad skulle du säga är framgångsfaktor för att lyckas med Milon? Vad får man inte bomma på? Nummer ett, man behöver få till den här Milon-resan så faktiskt medlemmen får en progression. Så att det inte är en installation och sen kan du köra
och bara köra samma sak hela tiden, utan du behöver få till milonresan. Och för att få till milonresan behöver du ha en milonansvarig. Någon som faktiskt jobbar med milon. Och för att utan den kan du inte göra milonresan helt enkelt. För att det är någon som måste trycka på knappen och flytta dig till nästa träningsplan helt enkelt. Och det är någon som måste ha den här uppföljningen när det är dags för nya tester och så vidare. Så det är de två som är de absolut viktigaste för att lyckas med milon. Mm. Sen finns det massa andra event och grejer man kan göra också. Men de två... Yes. Och här behöver vi inte ha exakta siffror, men liksom, vad skulle du uppskatta, vad gör milen för skillnad för er verksamhet rent ekonomiskt? Liksom? Hur stort tapp hade det varit om ni inte hade det? Eller kan, går det att uppskatta det på något sätt? Ja, absolut. Mm. För att om man räknar lågt så tror jag att, ja, men säg att hälften av de som tränar milon hos oss inte ens skulle vara medlemmar hos oss, tror jag. Och då snackar vi så här 2,5-3 miljoner per år. Ja. Så och då tror jag, det är lågt räknat, ja, då liksom. För att även fast vi sa förut att ja, men, nu är milon till för alla bla bla bla, så är det ju så att vi hittar ju den här människan som inte vill komma in till gymmet, som inte tycker att den miljön är attraktiv, som tycker att det är lite läskigt också med all utrustning. För att jag som inte har varit på ett gym förut, hur ska jag veta? Även fast man får formstart så är det ju inte helt lätt att få dem att fortsätta. För du ska komma ihåg vad du hade för vikt, du ska komma ihåg hur var det jag satt och så vidare. Alltså vi har ju en stor målgrupp som hittar till oss på grund av att milon är så himla enkelt. Ja. Yes, enkelheten är ju, det är nyckel i allt om man tänker just man... i sitt eget liv liksom, som man har runt omkring, allt som är krångligt och liksom, det blir ju inte gjort eller sållas bort på ett eller annat sätt. Absolut, alltså vi kör någonting på milen som heter ta med en vän, och det innebär att våra medlemmar får ta med sig sina vänner och prova milen. Vi hade det i lördags till exempel, och jag blir så glad av, alltså det här är ju en av anledningarna att man jobbar i den här branschen och att man stannar i den här branschen. Då var det en kvinna som kom. Och hon var lite drygt 50 år. Hon hade inte överhuvudtaget satt sin fot i en sån här verksamhet tidigare. Hon hade överhuvudtaget inte rört sig sen eventuellt på gymnastiken gymnasiet. Wow. Ja. Hon kom dit. Hon blev medlem och har börjat sin milonresa. Liksom. Vi hade inte hittat henne utan milon. Nej. Vi hade inte fått in henne i gruppträningen ens. Liksom. Det är det som är det så fantastiskt faktiskt med milon. Mm. Och just gymnastiken, tänker jag, den är ju bra. Skolan, sådär, att barn, men... man tänker tillbaka så här, de som inte tyckte om skolgymnastiken. Jag tänker att många av dem har liksom ett agg till lite den här miljön och att det sitter liksom någonting i. För att ja, skolgympan var ju, den var ju bred och liksom till för att passa de flesta, men passar inte alla. Man minns ju ändå att man hade lite folk i sin närhet som var så här, ja, de tycker inte om skolgympan alls. Nej. Så, Och jag har hört, för att jag har lite vänner som jobbar i skolans värld, att det är ju ännu vanligare idag att det är många som inte deltar på skolgymnastiken. Ja. Och där har vi faktiskt också sett en skillnad. Det är faktiskt fler och fler som tar med sina barn att träna milon. För det funkar för dem också. Mm. De vet vad de ska göra. De kör sitt varv liksom. Jättekul. Verkligen. Du, om jag får lite framtidsspaning då. Ni som är i framkant och gillar att testa nytt. Vad har du och Timmy och gänget på Form Gotland i kikaren framåt? Vad,
Har ni någonting sådär som ni kan delge? Ja, alltså vi är ju alltså för det första så vill vi ju vi jobbar ju för att få fler människor i rörelse. Det är ditåt våran bransch måste gå, precis som vi har pratat om, alla de här människorna som inte kommer till oss idag. Det är de vi vill försöka få till oss idag, och det är ju det som är vårat mission. Ja. Så då. Men vi pratade lite om det tidigare när vi gick runt på anläggningen, att jag tror ju att, eller vi tror att vi behöver ta ett omtag på hälsobegreppet helt enkelt. Alltså varför ska vi bara leverera träning? Vi ska vidga det begreppet och börja leverera hälsa. Istället. Spännande. Visst, en del gör det redan, men jag tror att vi har så mycket mer att göra. Jag tycker att det blir fel väg att gå när man då går till sjukvården och gör hälsokontroller och så vidare. Och så säger eventuellt sjukvården, för de är inte alltid jättebra på det heller, nej, vi behöver börja träna. Alltså varför ska inte vi vara den instansen dit man går och gör sin checkup liksom? Jag går till Form och gör min hälsocheckup en eller två gånger per år. Det finns idag en massa verktyg i branschen och det kommer fler och fler. Som är enkla och användbara, där man lätt kan checka sin hälsa. Och istället så får vi då slussa dem till sjukvården istället för tvärtom. Liksom. Just det. Jag tror att vi har jättemycket att göra där. Och återigen, lära oss ta betalt för det. Så det är lite våran... Ja. Superspännande tankar. Att, ja, men dels lite vända på det. Liksom vart söker man sig till? Och jag tror att träningsbranschen och vissa liksom, aktörer som har kommit långt som ni har gjort har möjligheten att ta ytterligare liksom, steg och grepp kring det här. Jag gillar verkligen det där, att man gör en hälso... checka på regelbunden basis. Lite som bilbesiktningen, fast man hälsa inte bara liksom fysiskt, det är ju mentalt och på olika sätt. Och nu går det ju att mäta och liksom följa upp på ett annat sätt än tidigare, som inte alltid liksom kräver en mänsklig person, som en person helt enkelt som är där. Precis. Ja, men superintressant. Och apropå, det kom ju igår, eller i slutet på förra veckan nu då, i mars, att den här kommittén för främjande av ökad fysisk aktivitet som ett regeringsuppdrag, att 8 av 10 svenskar, de gjorde en SIFO-undersökning, 8 av 10 svenskar hade valt fysisk aktivitet på recept framför mediciner om det var likvärdig eller bättre effekt på träningen, men att den borde vara väldigt underutnyttjad och att det skiljer sig otroligt mycket mellan regionerna hur pass mycket man rekommenderar fysisk aktivitet på olika sätt. Det är ju inte bara träning på gym, utan det kan vara promenader, motion på olika sätt. Så där känns det också som det finns otroligt mycket att göra från att påverka sjukvården och vilka rekommendationer de gör. Ja, alltså det har ju funnits i så många år och är underutnyttjat tycker jag. Jag har försökt tidigare att påverka, men att påverka sjukvården, landstinget, jag tror att vi kommer kunna göra det bättre själva. Yeah. För att... det kommer kosta för mycket blod, svett och tårar att försöka få dem att göra en förändring istället för att vi på något sätt tar in hälsobegreppet i våran bransch och gör det mycket, mycket bättre helt enkelt. Yes. Och ja, tyvärr så säger ju alla undersökningar att ja, men, vi mår sämre, vi väger mera.
hälsan är katastrofal i en stor del av befolkningen. Liksom. Så vi måste ju, vi har inte så mycket val snart, utan vi måste ju göra någonting. Och jag tror att våran bransch har så mycket att göra där och kan bidra med så mycket. Faktiskt. Bra, det blir spännande att följa upp det här. Jag har bara två frågor kvar. En handlar om musik och sen en handlar om ett segment som jag har tagit in nu som är gästens trendspaning. Så här, om du får i spåkulan, vad tror du? Du kanske svarar på den på frågan innan. I don't know, men om du har någonting annat som du har tänkt på så. Nej, men alltså gästens trendspaning, alltså, för mig är det det. Alltså det är hälsobegreppet som vi behöver få in i branschen. Och vi har under, vad ska vi säga, 30 års tid har vi i princip levererat samma sak. Det är... Alltså maskinerna ser ju ungefär likadana ut faktiskt. Absolut. Du gör samma sak på en konditionsmaskinstång. Det har blivit lite snyggare design på, men i princip är träningen exakt detsamma. Mm. Vad det gäller gruppträning så kommer det lite olika koncept då och då. Men alltså de leverantörerna som vi som driver anläggningarna köper av. Alltså de levererar ju i princip samma som de gjorde för 30 år sedan. Nu börjar det komma lite flera intressanta leverantörer in till våran bransch som har lite mer det här hälsotänket. Ja. Så det är nog min spaning. Att det är ett, vi behöver vrida träning till hälsa. Yes. Bra, jag håller med. Du, jag kommer i avsnittsbeskrivningen så lägga in länkar till er hemsida och sociala mediekanaler för den som vill kolla in lite mer på vad som händer på Farm Gotland. Och är ni på Gotland på semester så passa på och sväng förbi. Verkligen. Varmt välkomna. Så ja, men jag skulle vilja tacka dig jättemycket för att du ställde upp och att ni ställde upp och var med i podden. Det är superkul och det är väldigt efterfrågat från poddlyssnare att, ja, men ta, alltså att man vill ha nedslag lite överallt i Sverige så att det inte bara blir kedjor eller blir Stockholm och sådär så att man får lite andra perspektiv. Så att stort tack till er. Tusen tack. Och sen avslutningsfrågan som alltid, vilken låt ska vi gå ut avsnittet på? Alltså musik har alltid varit en stor del i mitt liv och förut, alltså när jag började ha instruera gruppträning, alltså då gjorde man ju egna klasser, egen musik och så vidare så då. Timmy. Han spelar musik, så musik är en stor del i vårt liv. Så det här var en jättesvår fråga. För jag har ju 1000 låtar som jag vill spela. Så här. Och jag lyssnar nog på en viss typ av musik när jag tränar och en annan musik annars. Så därför tänkte jag att jag väljer en låt som funkar på båda ställena för mig. Och det är ett svenskt band som heter Dirty Loops. Okej. Okay. Och låten heter Hit Me. Hit Me. Då kör vi den. Den har jag inte hört, så det blir alltid kul när någon väljer en låt som man inte... De är inte kanske de mest kända, men de är grymma musiker. Och de spelar nästan aldrig i Sverige, men de kommer spela här i Stockholm i maj. Så vi ska faktiskt kolla på dem då. All right. Mm. Härligt, men då avslutar vi på det. Stort tack. Tack själv. Hit me, hit me.